Hej, jag heter Ylva Schwarz, jag spelar i Kalmar Södra och i svenska sjumannalandslaget. Idag ska jag visa mina 7 bästa övningar som jag använder för att få bättre händer. Jag brukar göra 10-15 gånger per sida och det enda du behöver är en kompis och en boll. Tänk på att fokusera på kvalitet före kvantitet. Övning nummer 3 är en spinpassövning. Bollen kommer hållas i en hand bredvid din höft och ska då skickas över till kompisen. Det är handledaren som jobbar här, så var noga med den. Övningarna ska vi träna på att passa bollen med stängd höft och med öppen höft. En stängd höft då innebär att bollen är stängd för rotation eftersom mitt främre ben hindrar rörelsen. Medan en öppen höft då gör att jag kan rotera överkroppen i samband med passningen.